Strax efter halv tolv på fredagsförmiddagen larmades räddningstjänsten om en brand i Linköping. Ett flerfamiljshus, vars adress enligt polisen ska finnas 38 personer skrivna på, står i brand. En evakuering som räddningstjänsten inledde vid lunchtid fick snabbt avbrytas då branden snabbt tilltog i styrka. Till TT har polisens presstalesperson sagt Det är räddningstjänsten som har tagit beslutet. Troligen är det inte säkert att fullfölja en evakuering. Några personer ska ha uppsökt sjukvård efter att ha andats sin rök, enligt polisen. Alla boende på adressen har ännu inte lokaliserats, men det finns heller i nuläget inga uppgifter om allvarligare skador eller dödsfall.